Puss. Puss åsikten. Jag kan mata systern. Kan du det? Ja. För jag är himla stor. För du är så himla stor. Med korven. Titta, han ser glad ut. Får du gapa, Sixten? Gapa systern. Gapa systern. Boom, boom, boom. Du ska bli svårmatad, Alice. Syster. Oj, vad är det alls? När du äter klart, gubben. Gå och duscha.